Det är på min Apple. Telefon alltså? Nej. iPad? Nej. Eller är det Mac-dator? Nej, ja, det är det. Okej, har du ett sånt här kombinat bredband till den då, eller? Hä? Va? Har du ett mobilt bredband till den, eller? Nej. Okej, vad är det för bredband ni har då? Vanligt internet. Har ni det då, eller? Hä? Alltså om ni har vanligt internet och det är telefon ni har så har ni i så fall kommit fel. Nej, men vi har kommit. Ja, men är det ett mobilt bredband du har ändå, eller? Nej. Vad är det för bredband du har? 3. 3? Ja. Okej, alltså då får ni i så fall ringa 3. Men jag har ju kommit. Jag har min kompis. Skulle jag kunna ta ett mobilnummer i så fall?